Hur man använder Otovent Sätt på Otovent nasalballong på nässtycke. Det är mycket viktigt att du använder Otovent original nasalballonger eftersom de har utvecklats för att utjämna trycket i mellanörat. Använd aldrig leksaksballonger eftersom de inte ger rätt tryckmotstånd och leder till att behandlingen misslyckas. Placera nästycket mot näsborren och täpp till den andra näsborren med ett finger. Blås upp ballongen så att den blir lika stor som en grapefrukt. Det kan behövas några försök för att lyckas. Du borde höra ett klick eller pop i örat. För att öppna upp och lindra symptom, gör så här. Första veckan ska du använda Otovent minst tre gånger om dagen, morgon, middag, kväll. Och blås upp med varje näsborre vid varje tillfälle. Efter en vecka gör du det minst två gånger om dagen, morgon och kväll. Den normala behandlingstiden är två till tre veckor. Om du inte märker något då ska du kontakta sjukvården. Byt ballongen efter 20 utandningar. Följande är tecken på klinisk effekt. Hörsel eller känsla av klickande ljud. Känsla av att luft eller vatten rör sig. Förbättrad hörsel. Läs alltid och följ bruksanvisningen noggrant.